Sedan 50-talet har skandinavisk design hyllats globalt. Vår unika natur återspeglas i former och material. Världens blickar är vända hitåt. Nu visas 2016 års mest spännande nyheter och trender. Den 13 februari öppnar vi dörren på glänt bara för dig. 7 exklusiva timmar där du kan se alla nya produkter innan de kommer ut i butik. Välkommen till platsen där framtidens klassiker föds. Stockholm Furniture and Light Fair.